Det finns få människor som är så fruktansvärt bra på att inspirera till städning som Marlene. Tackar. Ja, tack själv. Och det är precis det du ska göra. Och idag ska vi ägna oss åt utrustning. Precis. Tuta och kör. Ja. Det jag tycker är jätteviktigt för att få en bra städning, en rolig städning, det är faktiskt att ha bra produkter. Mm. Det vi är dåliga på det här i Sverige, tycker jag. Tittar man i olika... Generellt i städskrubbar, det finns ju ingenting. Jo, det finns en dammsugare på sin höjd. Så finns det ingenting mer. Mm. Och det är, som jag tycker är viktigt att man ska ha, det är moppen. Det är den, det är den platta. Det här är den platta moppen. Den här är outstanding faktiskt. Mm. Du kan använda den på kaklet. Det finns ju olika storlekar. Här har jag en annan som är lite karvaruband på. Som ni ser här. Universal. Ja, just det. Lätt att städa. Gå undan och fort. Har man ett badkar, ta lite vatten i badkaret. Lite ättika i. Mm. Låt det vara en liten stund. Och sen går man på med den här. Och bara dra så här. Och kan det vara enklare och roligare. Och bli ett bra resultat. Mm. Lillmoppen i badkaret. Ja. Men du började att hitta med stormoppen men, här. Ja, men den här kan jag, tycker ju att den här känns bättre. Nej, det är lite fel det. Okay. Därför att den här... Förlåt. Nej, det är fel. Okej. Okay. Den här kommer du inte åt med på samma sätt som du gör den här. Under sängen. Jag ser då. Men... Ja, här under sängen. Titta här. Här har du sängen. Här har jag sängen. Ska du in här under? Ska jag in här under? Titta vad bra det här blir. Det finns någon som är lägre. Du har en soffa kanske. Ja. Det här går snabbt. Undan. Och sen byter jag mopp. Den där stoppar du ner i hinken och så använder du en gång till. Ja. Eller hur? Ganska många gånger till. Ja. Ja, men det gör du ju inte med den här. Den här kan ju inte ta mer än vad den klarar av. Då byter du ju. Aha, så du måste... Aha. Ja, man byter. Men hur mycket klarar den av då? Det beror ju lite grann på, där får man vända sig om och titta. Har du väldigt dammig, för då har du ju oftast under sängen, då byter du där. Eller så vänder man på den. För när du moppar golvet, då kommer dammet här först. Där. Mm. Ja. Och då får du inget, då vänder man på den. Och så kör man igen. Och sen, men hur många sådana här behöver du ha på lager då? Alltså, ja, precis. Ja, nu behöver du ha kanske i ett normalt hem som du klarar av att städa. Kanske 7-8 stycken. Oj. Ja, det behöver du. Men det är en engångs... Jag köter upp med en nu. Ja, men saken är ju den att... Men de håller ju i evighet. Men vadå, varför kan man inte bara skölja av den och sätta på den igen? Jo, men den är ju smutsig, den är så smutsig och dammig. Visst, du kan skölja av den och försöka att göra ren den. Absolut kan du göra. Men det där beror ju på hur smutsigt du har. Ja, just det. Det måste ju moppen precis. Men om man städar varje vecka... Ja, då kan du ju skölja av den och använda den flera gånger. Det kan du absolut göra. 7-8 stycken sådana här. Ja. Vi kan prata hela dagen om moppen, men det får vi inte göra. Nej, men vi måste gå vidare. Så, då så har vi pratat om det. Lillmoppen och stormoppen. Precis. Mm. Och svabben där, den är jättebra. Den är okej också, eller? Ja, den är okej. Ja. Om man vrider ur den ordentligt. Ja. För att... För det här, du har inte 7-8 sådana här? Nej, det behöver du inte ha. Nej. Nej. För du kan ju tvätta det här också, hur bra som helst. Ja. Tycker du att man ska tvätta den i tvättmaskinen efter varje städning? Ja, absolut. Oj, det var en dum fråga. Men hur får man igen dörren då? Med den här pinnen, när man stoppar in den i tvättmaskinen? Ja, men sådär så. Åh, vad roligt. Så. Aha. Så. Ja, men du, jag måste bara samvetsfråga Peter, tvättar du mopparna efter varje gång du har städat? Nästa grej på bordet, vad är det? Ja, här har vi kroppshandsken som man brukar använda som lite kroppsskrubb. Men den här använder jag faktiskt till kaklet, handfatet, badkaret, i duschen. Hur bra som helst. Till allt annat än det den ska användas för. Precis. Men jag har en som jag gör kroppen också. Men den här är lite använd så då kan jag nyttja den. För man ska ta vara på sakerna. Ja, Sen har... Det där är ju supersmart. Ja, det här är jättebra faktiskt. Ja. Väldigt, väldigt. Hur många sådana här behöver man då? Det räcker bara med en. Okej. Okay. Men den behöver man inte tvätta varje gång. Nej, men den där, vi tar det hett vatten bara och gör ren den så här. Så du tar bort handen först ur. Precis. Ja. Här har jag en strump. Mm. Som... Jag dammar med. Blöter du den först? Fuktar den lite granna. Ja, du fuktar den lite. Ja, fuktar den lite. Ja. Så. Ja. Och så torkar jag. Kommer åt överallt. Hur enkelt som helst. För alla har vi väl gamla strumpor hemma. Ja. Det är just, för det står jag funderar till när man lägger ner... Ja, men där har jag en annan grej. Aha, då har jag en annan grej. Så okay. Kan jag torka jag den lite? Det var lite dammigt där. Det var lite dammigt. Jag behöver nog städa här nästa gång, tror jag. Ja. Oj, oj. Sen har jag den här. Den kan du ta, den är rent tvättad. Den kan man ta
Här. En till liten mopp. Här. Kan du ta den här? Passar men risken är att man, de kan ju ramla ner. Ja. Så att man kan ju vara lite, men kan jag torka här. Den där. Har du där. Där. Det är mellanmoppen där alltså. Det här kallas egentligen för en elementmopp, för det kan du ta bakom elementen ah, också. Ah, elementmopp. Ja. Det har jag aldrig haft än. Nej. Och så kan du torka lite här. Och allt det är man kör mellan de här gamla elementen också. Precis, ja, det går hur bra som helst. Och den här är ju ledad. Mm. Så det går ju hur bra som helst. Som jag säger, det är viktigt att man har bra redskap för att få ett bra resultat. Men här är en mopp till. Nej, det här är till fönstren. Det här är en tvättsvamp. Mm-hmm. Som man blöter. Den har jag aldrig sett så ut. Har du inte? Nej. Har du sett en sån? Nej. Nej. Den är också väldigt bra. Okej. Okay. Och då så stoppar man ner den här blandat med lite diskmedel och vatten. Okay. Det man ska vara väldigt noga med när man putsar fönstren är att man inte ska vara så snål med vatten och diskmedlet. Men man får inte ha för mycket. Men oftast när man putsar fönstren så tar man lite grann och så är det nästan lite halvtart. Mm. Så du kan aldrig lyckas. Du kommer aldrig att lyckas med dina fönster. Och du tycker inte heller att det är roligt. Nej. Eller hur? Nej. Så oftast när man putsar fönstren så ska man se till att det blir det här att det blir som blixtrar när man ser med diskmedlet kan man ju se. I skummet ser man. Mm. Det är fett. Och får du inte bort det, då får du heller aldrig några fina fönster. Aldrig någon gång. Men vadå, man slafsar på så? Slafs. Och sen så tar du en sån här, va? Sen tar jag den här. En just riktig det. Fönsterskrapa. Gummi. Ändra så kör jag den så. Ja. Eller så gör jag så. Jag brukar köra med tidningspapper bara. Nej, men förr i tiden så sa man att tidningspapper var outstanding. Ja. Det tyckte alla. Men det fungerar inte idag, därför att det är för lite bly i det idag. Så det var blyet som gjorde att... Det är för nyttiga tidningar. Precis, ja. Så det går inte idag. Nej. Sen efter man har gjort det så ska man då ta en linneduk och torka av. Inte bomull. Tre moment? På. Ja. Kan man hoppa ska över man något? Torka på? Nej. Men hur får man bort de där strimmorna? Nej, men det blir inga. Det blir inga strimmor när du ändrar du gör så eller gör så. Så du måste ju se till att du lappar över. Mm-hmm. Och så torkar du av den här med varje. Ja. Så, och så tar man igen. Yes. Så. Och sen har vi ju då här lite bikarbonaten som är väldigt, väldigt bra. Mm. Jag tycker att man ska ha de här sakerna hemma. Ja, bara fortsätt. De här ska ha grejer. Bara peka på dem. Ja. Det är såpa. Såpa, diskmedel, ättika, bikarbonat och bakpulver. Har du det hemma behöver du inte ha. Och citron. 5-6 ingredienser. Ja, du behöver inte ha något mer. Du får ett skinande blankt rent hem. Jag lovar dig. Förutom alla moppar som man måste ha också. Ja, men du måste ju ha bra redskap för att få ett bra resultat. Ja. Bra, då ska vi se. Precis. Vad heter det? Om man har de här mopparna och sen så tycker man att det är lite svårt med alla dina de här ättika och bikarbonat och sånt. Mm. Det tycker jag. Mm. Kan man då kanske använda någonting annat som är färdiggjort? All round, som bara tar bort allt. Ja, men till exempel de här... som bara är blåa. Jo, men saken är det att det finns ingenting som har en universal som du kan använda till allting. Det finns inte. Du måste anpassa städningen och med dina medel, vad du ska ta bort för någonting. Mm. Så man kan inte använda allting universalt. Det går inte. Okay. För det blir inget bra resultat. Men om man tar till exempel såpa, kan man inte ha det egentligen lite överallt? Jo, du kan ha det nästan, men du måste ha ett komplement till den här. Mm. Du kan visst använda såpa, men du måste ha komplement. Den här kan du till exempel inte använda till parkettgolv. Det är förödande. Du förstör parketten. Va? Den blir för torr. Du använder för mycket vatten. Så att det blir bruna sträckor och parketten är förstörd. Oj, vad ska man ha då? Skämtar du? Nej, jag skämtar inte. Du räcker med det här. Ett par droppar. Och där ska du använda moppen. Många använder alldeles för mycket vatten och slabbar på med alldeles för mycket vatten. Så du förstör. Skyldiga här i studion? Du gör så. Ja, inte längre. Nej, bra. Aldrig. Tack för idag. Varför inte man sagt detta med såpan på parketten? Tack så mycket. Tack så hjärtligt. Det här är lite som en kvinnlig sminkväska. Man behöver inte ha en sak, man måste ha mycket för att det ska bli bra. Precis. Det finns ingen genväg till skönhet. Hörrni, nu kan jag berätta det att om en liten stund så kommer Peter Magnusson som är aktuell med ny film Dagens topp 5 hyllar 5 jätter och så guldspira. Bra, nyhetsmorgon fortsätter.